Vem är Sveriges bästa bilbyggare? Jag vet inte. Men om jag skulle nominera en till den titeln så skulle jag nominera Steven Järrud. Och vi ska faktiskt åka och besöka honom i hans garage uppe i Säter idag där han kör sin firma. Och vet du vad? Vi ska åka golfen dit. Jag har köpt en Golf R. Vet du varför vi ska åka upp till Steven nu? Hemligheten egentligen, jag lovar att inte avslöja det, men han ringde i dagarna här. Han bara, Linus, jag ligger efter, det är snart Elmia, folk förväntar sig att jag ska göra ett så jävla bra jobb. Och jag bara, Steven, don't you worry, I got your back. Så att vi är faktiskt på väg upp och ska hjälpa honom nu. Han har några projekt som han inte riktigt kan lösa. Vem ringer man då? Who you gonna call? Life of SVK! Så att, förlåt Steven, jag var inte meningen att avslöja det, men ja, nu drar vi. Kolla! Järruds! Var ska vi stå då? Här ska vi stå. Åh, fint! Aldrig sett så mycket krom genom ett skyltfönster förut. Jag är så sjukt taggad. Nu jävlar, jag är så sjukt taggad. Vart är de då? Kan man gå in här? Steven! Steve! Steve! Alan! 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 Steve! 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 Han går dit. Han pekar ditåt. Kom! Nu ska vi träffa Steven. Sjukt taggad. Hallå! Hallå, Aller! Fy fan! Tja, läget. Tjena. John, Steven. Tjena. Åh, Max. Hej, Max. Läget. Ja, John, Max. Nu är det kamerasceptionen. Ja, exakt. Nu är det battle. Nu är det battle på gång. Okej, är det tävling nu? Vem som klipper snyggast video? Och det är deras battle. Och sen vem som är roligast framför kameran, det tror jag. Ja, men det är ju du. Jag trivs inte ens framför kameran. Ja, men fy fan. Jag har två kameror på oss nu. Du, fan vad kul att vara här. Jävligt skoj. Fullt välkommen, varmt välkomna. Tack så mycket. Du var mycket krom då. Ja. Min första reaktion, det är väldigt mycket krom här. Ja, mycket delar, mycket grejer. Väldigt risig. Fan, vi har mycket på gång har vi. Vi har färg till väggarna, vi ska fixa till lite grann. Men jag har ju beskrivit dig som en av Sveriges bästa bilbyggare. Ja. Hur skulle du vilja titulera dig där själv? Kom igen, jag vet att inte du har poddat förut. Ja, men ja, och du är väldigt ödmjuk. Ja. Och vi vill aldrig prata bra om dig själv, men nu måste det. Topp Sverige. Ja. Var ligger det? Oj. Nej, men det kanske är en 8-7, jag vet inte. Nej, fan. Shit. Sist när jag okej, okay, vänta, det här är det lättare. Vem är bäst? Ja, det är jag det. Nej, men du, det här är alltså liksom, är det här bilhallen? Ja, det här är bilhallen, exakt. Så de här är till salu allihopa? Ja, mer mindre. Det är mycket som är sålt här nu. Men du, de där, ja? Det är ju som ett jävla badkar. Ja, men faktiskt. Den grå köpte vi in här i Sverige alldeles nyss. Den jag måste vara prosigt. Ja, gör det. Men kan du inte sitta i den där? Det här var ju en kundbil. Den är såld. Den är såld. Då ska jag sitta i den här. Fy fan. Det är nu raggabilsbubblan. Nu får du gissa vilken årsmodell det här är. Det här är en... 1918. Nej. 1926. Nej. Hur känns det annars då? Ja, men det här känns ändå som att... AC-farthållare. Ja, det är ju mål. Det är luft... Naturlig AC är det. Jag får ingen feeling i det. Nej. Det är eller så här, jag får inget behov av att köpa en sån här. Nej, okej. Okay. Just nu. Men du, sån här då? Va? Men hoppa in då! Men hur gör det då? Och hur kommer jag in då? Här. Ja, det är sidan vi satt kvar där. Där är ett gammalt hotdog. Är det här standard? Ja. Men vadå? Det här går ju inte att sitta och köra. Oj! Kolla, det är sån här du ska ha haft en firmabil. Alltså, vad i helvete? Den där var väl tuff? Jag styr lite för att se dem nu. Oj, jag river grejerna. Hur ska man komma åt den här pedalen när liksom det sitter ju för? Den här bilen är inte besiktad, jag kan säga det. Nej. Sjuk ratten då. Ja, vänta, jag ska bromsa. Nej, jag tryckte till högtalaren. Du vet, komma på retursladden i rondellen och sen bara så här, wow! Man får ge den här till Ivar, får vi se om man kan drifta. Ja, han ska vi stoppa han i den här. Han skulle ju klara det också. Hästbenet. Växla. Baff. Hur många poäng får den här då? Ja, men den får lite mer, för den hade breda bakhjul. Ja. Och en spis som ser, den ser lite hårigare ut. Ja. Jaha, ja, men då har vi sett liksom gammel häng. Ja, men exakt. Det där var ju fin också. Ja, det är tufft. Det är tufft. Min det där är ju någon sorts utställningsvariant. Ja, precis. 1928. Pickis då med lite kompressor då. Det hade jag aldrig gissat. Ja. Nej! Den där är tuff. Men, ja, men jag tänkte hela övervåningen. Bara, hur mycket prylar har du där? Oj. Wow! Där vet du vad du har där uppe också? Nej, det är nog min far som vet det. Ooh. Den här var jag 18 bast när jag byggde.
Sen här skulle jag vara med Ivar och försöka bråka med han, tänkte jag. Det var min dröm. Men, drifting alltså? Ja, jag byggde den för en drifting. Men sen kom det på att fan, det kostar jättemycket pengar och jag har en hobby att bygga bilar. Det gick fan inte, båda två. Nej. Så jag var ner på Mantorp och sladdade lite grann. Konstaterade att framvagnen är felbyggd och felade lite mos. Och sen så var det, ja, nej. Och sen så, nu har jag bara hyrt ut den till lite reklam. Det ser ut att vara en väldigt stor motor. Ja, det är det. Vad levererar en sån här pjäs? Det är runt 400, någonting, 450 kanske. Vad är motorn ifrån från början? Det är 04 Mustang. De hade ett jubileumsår, en Cobra-motor. Aha. 32 ventilare. De låter gött. Ja, det är brutalt coolt ljud ifrån den. Så att det sitter handbroms och allting i den, så att den är ju fullt redo. Så att vi sa så, vi skulle ta ut den på isen och leka lite, men... Ja, nu, det, fy fan, det hade varit den, man... Den här jävla perioden är jag som dampigast nu i garaget och ska föreställa allting till Jönköping, så... Ja, för det är Elmia om... Två månader. Sluta snacka om när det är. Jag får mest panik. Ja, för du ringde ju mig och sa så här. Vad fan, du måste komma hit. Precis. Det håller på att gå åt helvete, Linus. Exakt. Så att jag har en jäkla massa grejer som behöver hjälp med där ute. Det var precis tvärtom. Ja. Jag bara, oj, nu ska vi köra. Du bara, jag har inte tid. Jag bara, jo, någon kväll. Shit. Det är Oldsmobilen som ska ut på Elmia. Ja. Och den har inte varit där, för Elmia har varit stängt i 2 år. Precis. Så jag skulle ha dit den som ett projektbil första året. Så att jag skulle stå och berätta vad jag höll på med och lite sådär då när Elmia skulle stänga sin första gången. Ja. Ja, mycket leksaker finns det kan man ju konstatera. Du vill upp och titta alltså, det är det du säger. Ja, nu såg jag den där. Lordbilen? John, filma. Vad fan är det där? Nej, det var Lordbils race här. Och då går vi på swap i USA, tror jag. Ja. Så att det är mycket sådana här, när vi köper en bil och går på marknader i USA, då bara stöter vi på sådana här sjuka, coola grejer som inte finns här hemma. Så då blev det en sak. Då investerade jag och sen sa så här, fan, det var ju Lordbils rally i typ Hedemora, så fan, måste ha en Lordbil. Vart man än tittar ser man bara fräsiga prylar. Oh. Så här står lite prylar ändå. Här är mina fälgare på YouTube-racet. Då printar vi storfälgar och satt utanpå 15-tums plåtfälgarna. Då fan, såg ju bilen skitcool ut. Det är ju smart. Jag vann fan inte priset i snyggast bil. Mm. Skitcool. Här står en gammal bil. Exakt. Kan man tro? Precis. Är det den här? Exakt. Den där ska vara klar om, vad sa du nu, 8 veckor? 4, 7, 2. Skitjobbigt i alla fall. Jag fick inte säga det. Nej, precis. Men för din kanal, de vet ju vad det här är för någonting. De är ju, men för min kanal, de har ju ingen aning. Nej, exakt. Det är ju en sliten raggabil. Så nu vill jag ha så här motorjournalen. Nu ska du gå igenom det här väldigt snabbt och effektivt så att inte folk somnar. Vi kör fram en jättefin, exklusiv BMW 7-serie 2017. Och så bara tar vi galtången och skalar bort karossen på den. Vi lyfter av dörrar, huv och allting. Så det bara står naken chassi. 4 hjul, motor. Inredning och sen ställer jag på min rostiga raggabil här utöver den fina BMW. Farthållare, GPS, AC, exakt så som en modern fin BMW har invändigt har jag i min slitna gamla raggabil nu. Det är så jävla coolt. Ja, det är helt, och galen, jävla helt galen känsla. Du vet, när vi åker in i din träff där på SVK liksom, så har vi satt dit en 3-tons vagn bakom och tar med alla leksaker bakom min raggabil. Så det är så här, och vi åker under liten dit, det var ju 0, bla bla bla. Så nej, men det är helt galen. Men du, lysen, det här. Är det här också? Ja, exakt. Alltså på original BMW så ska den bli styra med... Men det är BMW? Nej, det är Harley Davidsons custom bla bla bla. Det är motorcykellysen jag har tagit, 4 stycken. Det är bara för att kromdetaljen som går här var så bra design på. Och sen är, har vi köpt då en modul som att göra så att det blir tripp-trapp-trull i blinkers och sånt här. Så att, ja. Allt som ska krånglas till ska krånglas till. Ja. Så nu är det radar som ska dit som avgör längden på bilen framför och parkeringssensoren i stöd. Så du har adaptiv farthållare? Ja, ja, absolut. Och lika i regnsensor i framrutan och sånt. Hur fan kan det gå på en gammal? Ja, men jag ringer glasmästaren och säger så här. Du, jag har en sån här gummiplutt som ska ge en 59 framruta. Först skattar de och rycker på axlarna och sen så löser de det åt mig. Men du, alltså det här är ju så dumt så att det, klockorna stannar. Liksom. Ja, men det är faktiskt det. Det är jättemånga som går förbi och sen så kommer de upp till taget igen och bara, vad har du gjort inne i bilen? Varför står det BMW på ratten för? Precis. Och vad kul att du sa om ratten. Det var värsta projektet på gång där. Oldsmobile 1950. Det vet du hur det ser ut, va? Ja, jag tror kanske. Om jag får se. Nej, det har ju ingen aning om hur det ser ut. Nej, jag försökte ljuga. Så här ser det ut. Oj! Då är det en jordglob då. Och sen så ska det vara lite stjärnor och sådär. Så nu har vi printat fram... Så nu har jag varit och köpt
det här jag har printat av, av airbag-enheten. Så jag ska inte köra en airbag, det är lite motståndare. Ah. Och sen har jag hittat den här på Wish. Och så har vi svarvat en ring här nu, så här. Så den blir typ så där. Och sen så ska jag hälla upp med epoxyklarlack här i. Så jag tar lite idéer från det gamla till det nya. Så det blir nog i. Men du... Ja, exakt. Det var där exakt vi kom. Jag sa så jag ska städa av bilen och sen har jag det och sen har jag det och här har vi backspeglar. Alltså, jag blir så stressad när man står här. Ja, fy fan, jag vet inte. Kan du baka hem så jag får fortsätta väl på? Här är backspeglar. Det är första prototypen till backspegel. Fan vad cool. Det är lilla hålet, vet du vad det är? Ja, men det är väl för pinnen innan. Nej, ja, den är inte klar. Det har jag inte gjort klar. Nej, så tror jag. Det är jag... min 360-kamera, min vy-kamera. Så att jag har en så kamera. Det blir på den sidan då? Ja, exakt. Så jag har en fram, en bak, en två sidorna. Nu är sommaren inte haft mot sidorna, så att det där blir. Så nu ska jag hitta någon som antingen fräs i aluminium då, eller så. Ja, vi får se. Ah, jävlar. Alltså, det är så dumt. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, men fan. Nej, men åh, shit. Nej, det är snyggt. Jäkligt fränt, jäkligt fränt. Hur lång tid för den är helt klar? Alltså, inte Elmia klar, utan 100% klar. Nej, men det är nog nästan ett år till jag har på mig och finjustera allting till så jag sitter. Jag skulle vilja åka liksom utomlands och... Dra på riktig road. Dra på riktig road med bilen, alltså. Så att, nej, det är väl mitt mål med den. Så att det får väl bli. Vi får se om det hinns med nu i slutet av sommaren, eller? Nej, det är för jävla ballt. Men du, vad har vi mer då? Ja, men oj, vad händer här? Här jävlar kapar vi värsta hyllplanen nu då. Är det här nu ju hästskor? Eller? Kolla vad tråkigt det hyllplanen ser ut. Det är fyrkantigt. Vad sa du att det var? Fyrkantigt hyllplan. Ja, det är ska du göra om det? Jag hatar fyrkantigt hyllplan. Så jag håller på att bygga om det. Alltså. Oj. Här jävlar den där grejen i alla fall. Nej, på väg. Men för i helvete vad ballt. Det här är en sprättans ny Mercedes. Är det en sexhjuling från början? Nej fan, den här kunden ringde och frågade mig. Du, är det här möjligt? Så skickade han en bild. Ja, det är Mersa, vad heter den där? Den X-klass. Med flak och ja, precis. Kort. Så flaket är här. Och det är också liksom breddat. X-tripping. Här är ju original. Och sen har vi byggt på den. Fy fan, vad fet den här kommer bli. Ja, den här kommer bli helt brutal. Så det här blir blanksvart då. Så den här ska ut på lacken nu. Den ska också möta Jönköping. Men har ni köpt en till? Vi har köpt en till Mercedes X-klass bakaxel. Då får vi ju samma bredd och samma bultmönster. Ja, precis. Och så ringer vi till Lars K och säger att vi ska ha sex hjul. Och han frågar, vad ska du med två hjul till? Ja. Då säger du, skit i det, Lars. Ja, exakt. Lars, skärp dig. Men har du förlängt flaket också? Ja, precis. Så vi kapar av det mitten. Och sen sköt vi hela sista änden mot dit vi skulle vara. Och sen så mäta och dona. Är du som svetsar? Nej, vi har två killar. Kan du svetsa allt själv? Ja, det har ju byggt mina bilar själv. Ja, så jag har lackat det. Ja, det är inte kunna göra det jag syr. Nej, men vi har... Hur många är ni som jobbar här? Vi är 7, va? Max. Okej. Okay. Ja, 7 var det sista jag kollade. Nej, men vi är nog 7-8 stycken. Vi har en kille på, en till på en kille på lacken nu medan det är högperiod. Så att nu inför Elmia, allting ska färdigställas och YouTube-kanalen har gjort sitt också. Så att det är jättemycket förfrågningar på roliga projekt. Så här ser en lackbox ut inuti. Har du varit i en lackbox någon gång? Nej. Jo, det har jag nog fan visst. Jag har testat. Du ska ju rappa dina bilar hela tiden. Ja, jag tänker så här, lack är så jävla... Dyrt att hålla på. Ja, men det är det. Det är faktiskt jättedyrt. Ja, för det är lite mer. Det känns mer som ett hantverk. Mm. Men när den är schysst under, då brukar jag alltid folera. För då håller man ja. Hur kör den på. Jo, men det är ju också jävligt bra skydd till din lack som det är. Men hur svårt är det att lacka då? Nej, men det är inte så svårt. Precis, så det är så vi har målat X-klassens dörrar, Mercedes 6-hjuliga bilen. Ja. Så det är allting invändigt är målat nu. Så där blir det blir det blir färgen på bilen när den står i Jönköping. Fan vad snyggt. Det där var ett lite Linus-projekt, känner jag. Mm. Och här är huven till samma, eller? Ja, exakt. Så bara kolla frilla. Ja, det är faktiskt, den är jävligt bra. Jävlar, vilken fin. Jag har en jävla vass lackerare, så att det är jävligt kul. Jävlar! Jävligt. Riktigt. John, filma dig själv. Kolla. Men det är insida huvud, han sa. Ja, men ändå. Fan, det var ju helt stört. Ja, nej, men han är jätteduktig. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Alltså, man kan ta med dig i möblerade rum, ja. Vad håller du på med? Ja, det var plåt. Allt gjort av plåt. Ska vi gå och dra typ en sista avslutning? Ja, vi gör det. Vi går.
precis. Tack som fan för att vi fick komma och titta på dina dumma projekt. Tack själv, tack själv. Egentligen hade jag velat sagt att du behöver verkligen besöka en läkare, kanske käka lite medicin och så här. Men det här är inte ett problem, utan det här är, det finns så mycket potential i alla de här byggnaderna. Ja, men jag vill inte säga något. Exakt. Nej, men just den energin som du har, den har jag också. Fast just i den här lägen inför Jönköping så skulle jag behöva lite av dig. Ja, lite damp. Lite damp behöver jag faktiskt. Lite damp. Lite damp. Lite damp. Men grymt. Gå in och följ Stevens kanal och Max kanal. Gerards Classic. Ja, Gerards Classic. Ligger det i beskrivningen. Mm. Så får vi tacka för en riktigt trevlig... Tack själv, Linus. Riktigt trevligt besök. Tack. Alltså, det här är ju så sjukt. För att hur mycket man än står och pratar med en kamera så kommer man aldrig bli bekväm. Nej, men fy fan, ja. Det tycker jag om i er kanal, att ni bara liksom, alltså... Nej, jag försöker att vara så laid back, men ändå så blir det så här. Så går man in i programledarmode, bara... Tjena, välkommen! Vi ska bara sluta men lugna ner. Men jag har ju jätteproblem att ta fram en telefon och bara så här... Det här som du gör ofta dagligen. Jag är så här... fan, skit i det också. Nej, det är så jävla bra. Nej, nu åker vi. Cool. Ni kan springa ut här, så jag blir av med Nu ska vi se. Så jag blir av med skitfort. Kom hit.